Så jädra högt det är. Det bara stupar rakt ner. Men en otroligt vacker utsikt. Hej på er! Tredje dagen här i Tirana och vi tänkte avsluta med att åka upp på Datjeberget. Det blir en fantastisk upplevelse tror jag, med jättefin utsikt över Tirana. Den kan man se lite av här om man tittar åt här hållet. Men först ska vi titta på en cache här nere. Ska lite längre bort. Frågan är hur jag tar mig dit. Det är liksom som en ravin. Ja. Eller snarare ett sopberg. Nu tror jag att jag har satt ut vart vi ska någonstans. Vi skulle ner här vid skräpet. Det ligger liksom plastflaskor precis överallt. Och skräp och... Oh. Ah. Oj, ja, det är en gammal bunker. Här vill jag inte gå in. Här låg de och sköt. Det var ju instucken. I spoilerbilden var det ju instucken i liksom, rötterna. Så. Ta fram den här spoilerbilden igen. Ja, precis. Vart har de rötterna då? Ingen aning. Det har ju rötter där borta. Det går ju upptrampat där. Är det där kanske? Ja, det kan det mycket väl vara. Ska jag gå upp? Ja. Jag vet inte vart nollan är. Nej, inte jag heller. Ja, här är ju sådana rötter som är på bilden. Jag har 9 meter till. Jag vet inte, jag går lite ner. Ja. Nej, här hittar jag inget. Här. 113 meter upp. 6 meter. Next bunker, står det. Next to the bunker, och där är ju inte jag. Ja, DNF senast. Då måste det vara här. Aj fan! Jag taggar. Ja, här är roten som är på bilden. Taggbuskar rakt in i underarmen. Nej, jag hittar ju ingenting. Alltså, Det är ju där den pekar ju inne. Ja, men det är jättetaggigt. Alltså jag ser inget här inne. Det är... Jag klättrade in i taggbusken och upp för bunkern. Och lyckades till slut bland allt skräp hitta den lilla cachen. Så nu tar vi och ger oss iväg upp för berget. Dit upp ska vi.
otroligt vackert. Nu har vi tagit oss upp. Vi ska gå till en utsiktsplats. Wohnungen kommen auch, die stellen so als Ministerium, als Regierung, Parlament und so weiter. Heutzutage legt sich in rundherum. Es gibt 3 neben so die, eine von denen gerade und das hat die 2 anderen Schlafstellen, das war noch wir auch was gut. Här uppe på toppen så finns det inte så många cacher. Det finns en Earth cache där man ska liksom kolla på terrängen. Där man kan ta kort på sig själv med utsikten eller berget i bakgrunden. Sen finns den här traditionella som är nere vid starten. Där man börjar åka linbanan upp. Håller man inte på med geocaching här uppe så finns det mycket annat också man kan göra. Det finns minigolf och äventyrspark. Man kan vandra. Och sen käka god mat vid restaurangen. Även ett hotell finns där uppe också. Så det finns lite av varje. Man kan sysselsätta sig med. Vi ska väl gå och äta nu. Yep. Jag klurar på svaren till Earth-cachen som ligger där uppe. Man ska liksom ta reda på olika nivåer på berget. Och hur de bildades, hur höga de är, om de är högre eller lägre än den här nivån som vi sitter på nu. Går det framåt? Samtidigt som vi får oss en cola om cappuccino. Förstår du? Hjärtat. Nu lämnar vi Tsatji, berget i Tirana. Ungefär 1600 meter över jord sträcker sig detta berg. Vi åker nu neråt då för berget och ska då försöka hitta en taxi och ta oss tillbaka till flygplatsen och sen resa hem till Sverige. Så vi hörs väl på nya äventyr framöver. Och glöm då inte att prenumerera nere i hörnet eller skriva en fin kommentar eller en tumme upp. Så hörs vi snart igen. Hej då!